För länge, länge sedan, djupt inne i skogen, fanns en dold by där små varelser levde. De kallade sig själva för smurfar. De var snälla. Men i skogen fanns också Gargamel, den ondskefulle trollkaren. Han var elak. Åh, jag hatar smurfar! Jag ska fånga dig, jag ska fånga er allihop om det så är det sista jag gör. Jag ska fånga er, jag ska hitta er byn om dag. Det kommer att bli synd. Nåja, skogen ligger fortfarande kvar. Och om ni lyssnar hör ni kanske Gargamels ilska. Och om ni är snälla får ni kanske se en skymt av smurfarna. Jag tycker inte om att äta ensam, men de andra smurfarna sover. Ja, för höge fara och jättekul spratt smurfen. Jätteroligt! Jätteroligt spratt smurfen. Nu ska vi se. Ovan himlen är molnen alltid blå. Ibland förvånar jag till och med mig själv. Vad är det frågan om där ute nu då? Jättekul sprattsmurfen, väldigt roligt. Jag tänker berätta för gammelsmurfen direkt imorgon bitti. Gammelsmurfen, är du vaken? Nu är jag det, glasögonsmurfen. Vad är det som har hänt, mina små smurfar? Sprattsmurfen slängde gyttja på mig igår kväll. Och han förvandlade min nattmat till rena dyngsoppan. Det verkar som hans sinne för humor börjar gå över styr. Store smurf, det är bäst jag pratar med sprattsmurfen omedelbart. Jag undrar vad den här smurfiga dagen för med sig. Du förstörde maten för mig och min tankeverksamhet. Men jag har inte... Sprattsmurfen, du har förstört min dag, min klänning och mitt hår. Så jag lugnar ner dig, smurfen. Sprattsmurfen, är det du som har gjort dig skyldig till de här skämten? Nej, gammelsmurfen. Fast jag önskar att jag hade kommit på dem. Det var han! Det var han! Det var han som gjorde det, gammelsmurfen. Det står skrivet i nunan på honom. God morgon allihop. Vad är det frågan om? Var kom det därifrån? Du storsmurf! Vad är det, gammelsmurfen? Det ser ut som en liten flygande måne och jag tror den har problem. Åh, du store tid! Åh, du gyttja! Åh, fy, vad det är äckligt! Ja, du har aldrig sett något liknande, gammelsmurfen! För att säga sanningen har jag heller aldrig gjort det. Den kanske kommer från en annan värld, långt bortom månen och stjärnorna! Nu ska vi vara realistiska, drömsmurfen! Hur skulle någonting kunna färdas hit från bortom stjärnorna? Alltså är det omöjligt! Det är otroligt! Det landar på mitt hus! Otroligt, helt enkelt otroligt! Jag tror inte heller det är sant! Tänk om det är hitskickat av intelligenta varelser från en annan värld! Om drömsmurfen har rätt, små smurfar, måste vi göra ett gott intryck på våra gäster och välkomna dem smurfigt! Det ska bli ett nöje, gammel smurfe. De är intelligenta varelser. Kors! Jag kan inte se någonting. Finns inget här mer än... Store smurf! Hörrni smurfar, vi måste in i kratern efter klönsmurfen. Kors! Ni måste vara de som drömsmurfen pratar om. Vi är smutslortarna. Och vad är du för någon blåbär? Otroligt, helt otroligt. Ja, gammal smurfen, hela det här stället är gjort av gyttja. Jag hatar gyttja. Släng mig i väggen. Vad har vi här då? Det här måste vara maskineriet som får grunkan att flyga.
Fast det ser ut att behöva repareras lite. Minst sagt. En sak i sänder. Åh, det är en stege där borta. Följ mig och var tysta. Wow! Kolla på den här snubben från jorden. Komamo, lustigt blå, Duda. Nej, men det kittlas. Kittlas det? Ja, det gör det. Nej, men klundsmurfen är allt som det ska. Ja visst, gamla smurfen. Det här är mina vänner. Välkomna till jorden. Vi är smutslortar, gommasmuffen. Jag heter Gammelsmurfen, min främmande vän. Gommasmuffen, gommasmuffen. Jag är smutslortspappa. Ja, jag förstår. Det här är verkligen en historisk händelse. Det är mycket vi smurfar kan lära av er. Ja, jag menar blott som vem är ansvarig för att ha krossat mitt hus? Vi tar det senare, glasögonsmurfen. Smutslortsskepp sa puff puff. Helpajat, just det. Jag hjälper er att fixa det. Det kommer att bli ett rent nöje. Det var hyggligt fixat, smurfen. Kom, smutslortar, jag vill visa er vår underbara by. Ni kanske kan lära er något av oss också. Jag är också orolig, lillsmurfen. Om de inte kommer ut snart måste vi in och hämta dem. Gammelsmurfen, är allt som du ska? Var inte oroliga, små smurfar. Allihop mår bra. Och jag har hittat nya vänner. Nya vänner? Ja, så smurfet. Det här är smutslortarna. De är ju absolut helt äckliga. Jag går inte ut ur huset förrän de är borta. Alltså, det gör jag inte. Jag tycker de är roliga. Wow, skofsar har allting. Ja, och vi tycker om allting. Deras skepp måste repareras, så de måste stanna här en tid. Och vi måste få dem att trivas. Ja, Gammelsmurfen. Det här är mitt senaste mästerverket. Kuldusack, du har gjort mitt mästerverket till ett dunderfiasko. Heter de de smurfigaste blommor du någonsin sett? Jo, söta blommor är de. Åh, du milde smurf. Hoppsan då, förlåt småfan. Gör ingenting, jag går bara och byter om. Vad gör ni smutslortar med mitt hus? Det är skoj, vi leker vuxna. Vi är stora smutslortar nu. La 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 la. Jag undrar om pajerna är klara. Well, det är gyttja i dem. Jag gör det. Smakar mycket godare då, ja. De säger ju att man mår bättre av att äta naturkost. Jag är så glad att ni tycker om vår by. Smutslortar tycker om Smurfby. Vi tycker, vi tycker om. Så roligt. Och imorgon hjälper vi er att reparera er flygande måne så att ni kan fortsätta er resa. Godnatt, smutslortar. Godnatt, gammelsmuffen. Smuffar har allting. Just det, och smutslortar har ingenting. Smutslortar kanske har allting också. Mitt kungar är vis. Att spela på slottet vore smurfigt. Oui, smurfan. Artister är verkligen romantiska. Smutslortar har allting. Smutslortar har allting. Smutslortar har allting. Precis som smuffar. Hörrni, vad är det frågan om här? Smutslortar har allting nu, ja. Jo då, jag ser det. Smutslortar trivs här. Smutslortar stannar för alltid. Hör på här, ni är välkomna att stanna tills er flygande måne är reparerad. Lortar åk hem. Lortar åk hem. Lortar åk hem. Lortar åk hem. Hörs, jag bara älskar parader. Lortar åk hem. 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 Lortar åk hem.
Lortar åk hem! Lortar åk hem! Jag är en gubben så. Lillsmurfen har lärt oss en värdefull läxa. Det är smurfigt att dela med sig till smutslortarna. Dela med sig? De har ju redan tagit alltihopa! Därför måste vi dela med oss av hur vi gör saker som smurfar, så kan de utveckla sin egen smurfiga livsstil. Och sen fyller du pajskalet med smurfbär och värmer den tills de bubblar. Smurfbär! Åh, gott! Godis. La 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 la. Tro mig, kära meddemonstranter, det är inte rätt att dela med sig med de där smutslortarna. Men de är våra vänner. Vänner? Det är uppenbart att de har lurat dig att tro att de är harmlösa varelser. Kurs, jag förstår inte ens hälften av vad de säger, men de är ändå mina vänner. Lortarna kan inte bli lortigare, men det är möjligt att de kan bli smurfigare. Åh, vi gör ett försök. Det kan bli skoj, tycker jag. Jag hoppas att du inte överger mig nu när jag protesterar. Jag hatar att protestera. Jag ser inte ens skillnad på dem. Det är nog mycket intressant med den här gytjan. Nu gör smutslortar på smurfarnas sätt. Och vi smurfar gör på smutslortars sätt. På smutslortars sätt? Ja, er gytja är bra gödsel på våra smurfbärsfält. Och till att göra tegel också. Ja, små smurfar, det finns stora värden i alla kulturer. Nu är det dags att smutslortar flyger härifrån. Tack för allting, småfar. Hej då, småfar. Hej då. Hej då, smutslortar. Ja, vi smurfar är inte så annorlunda mot smutslortarna. Framförallt inte du, lillsmurfen. Oh, tack, du stora smurf. Jag slapp åtminstone få gyttja på mig. Den sanna artisten lär sig att fånga doften av Moder Naturs arbete. Ja, jag förstår precis vad du menar. Gott, gott. Smaken är viktig konst också. Det var inte den doften jag tänkte på, glyfsmurfen. Nej, men ni har den smaken som jag hade tänkt mig. Gargamel! Kreps i sätt! Gentulus med träcke! Vänta bara tills jag lägger valsarna på er, era äckliga små kräk. Nu har jag en. Åh, vad nu? Åh, nej! Vad bet stortrut? Hä? Gargamel nypa stortrut, förstöra stortrut sömn. Bli inte upprörd, herr stortrut. Jag kommer att befria er på noll tid. Stortrut arg. Stortrut krossa Gargamel. Mamma! Säger bara det, jag ska göra slut på det där fläskberget. Det här var sista gången stortrut förstörde mina planer. Aj! Jag vet att det står här någonstans. Ah, här har vi det, Asrael. Jag ska ta hand om smurfarna och fläskberget med en enda stor trollkonst. Det här trollpulvret gör slut på stortrut och de små trutarna också. De här gamla lakanen blir perfekt förklädnad för den nya, förbättrade stortrut. Ah, det ljuva slumrandet, Asrael. Det stora fläskberget kommer att få fnatt när han vaknar. Först ska vi klä upp honom ordentligt. Passar perfekt. Och nu är det dags för magi. Trollkarlsocka droppar på. Gör nu jättesmurfigt. Blå. Åh, oh, det fungerar, Asrael. Det fungerar. Nu går det inte att förneka att jag är ett geni. Vakna, stortrut smurf. Vem vrålar i stortruts öra?
det är jag, Stortrutsmurf, din gamla vän och granne, Gargamel. Granne? Vän? Du bad mig att väcka dig i gryningen. Du får inte missa morgonsysslorna igen. Gammelsmurfen kommer att bli arg. Gammelsmurfen? Ja, du vet hur elak han kan vara när han är arg. Varför gammelsmurfen arg på Stortrut? För att du är en väldigt ouppfostrad smurf. Ha! Stortrut är en smurf. Stortruts smurf måste skynda sig. Gammelsmurfen är arg. La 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 la. La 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 la. Kors, hörru, om vi kan skaka på trädet så får vi massor av ekollon. Klunsmurfen, klunsmurfen, klunsmurfen. Det är omöjligt för någon smurf, inklusive muskel, att skaka på den stora eken. Stortrut, smurf hjälper till. Stortrut, stor hjälp, visst. Det är Stortrut. Kors, han är blå. Spring, klunsmurfen, spring. Visst, ja, det glömde jag. Varför smurfar springa ifrån Stortrut, smurf? Springa, sprang, vi. Varför skulle vi springa ifrån en smurfbroder? Inte smurfigt. Klart det inte är smurfigt. Vi skulle bara ta med oss nötterna du hjälpte oss med till smurfbyn. Stortrutsmurf följer med också. Stortrut, stortrut, stortrut. Du vet mycket väl att gammelsmurfen vill ha fler ekollon. Gammelsmurfen redan arg på en stortrutsmurf. Är han? Självklart! Så sätt ner oss att vi kan fortsätta! Du kan samla ekollon, Stortrutsmurf! Det gör Stortrut, Stortrutsmurf, duktig smurf! Det är det verkligen, Stortrutsmurf! Duktig och dum! Kors, han ser verkligen ut som en smurf! Förhoppningsvis kommer gammelsmurfen på något. Fortsätt bara gå! Hur lyckades ni samla ihop ekollonen så fort? Du kommer aldrig tro på vem som hjälpte oss. Stortrut! Just det, gammelsmurfen! Hur kunde du... Och han är blå! Han har följt efter oss! Stortrutsmurf har nötter åt gammelsmurfen! Store smurf! Han tror att han är en smurf, gammelsmurfen! Jag såg en poäng i att skoja med honom! Ja, jag förstår... Väldigt smurfigt, Stortrutsmurf. Tack så mycket, gammelsmurfen. Nu kan du vila en stund. Ja, gammelsmurfen, Stortrutsmurf, trött nu. Stortrut, var fick du kläderna ifrån? Från vän och granne Gargamel. Precis som jag misstänkte. Åh, gammelsmurfen, vad ska vi göra? Först måste jag ta reda på vad det är för förtrollning han är utsatt för. Till dess måste vi behandla Stortrut som om han verkligen vore en smurf. Stortrut ser ut som smurf. Nu lär han sig gå som smurf. La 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 la. Ja, verkligen tur. Stortrutsmurf kan inte besvära mig här. Hallå, gruvsmurfen. Stortrutsmurf, hjälpa gruvsmurfen i gruva. Krånginggång. Stopp nu, Stortrut. Du kommer aldrig att få plats i gruvan. Om gruvsmurfen får plats, får Stortrutsmurfen plats. Ser du? Stortrut älskar smurfbär. Godis, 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 godis. Han är Stortrut törstig. Japp, bäst att gammelsmurfen gör någonting fort. Alla våra smurfbär är nästan slut. Store tid. Den blådåren kommer att torrlägga vår brunn helt. Åh, det är en själviske smurf. Just det, smurfan. Har du inget bordsskick? Du är den mest osmurfige smurf jag någonsin smurfat. Smurfan är inte helt nöjd. Det kan du ge dig på att jag inte är. Stortrut göra smurfan helt nöjd. Han kanske kan göra alla nöjda genom att inte komma tillbaka.
Det finns ingen anledning till oro, gammelsmurfen, för jag, glasögonsmurfen, är beredd att hjälpa dig på alla sätt. Jag... Tack så mycket. Du hjälper mig bäst genom att hålla tyst. Förlåt, gammelsmurfen. Smurfen! Smurfen! Släng mig i väggen. Åh, du store smurf då. Stortrut har med söta blommor till smurfan. Titta, stortrut gör smurfan helt nöjd. Om vi inte får ut honom i byn kommer vi inte ha någon by kvar. Hallå allihopa, vem vill spela smurfboll? Stortrut älskar smurfboll. Vad är smurfboll? Smurfboll kanske är just det som avhåller stortrut från att göra fler dumheter. Hoppas han går med i mitt lag. Stortrut spela smurfboll. Spela boll. Stortrut sparka. Smurfboll skoj. Den är så full av liv. Den är så realistisk. Den är alldeles för realistisk. Stortrut är utsatt för en mycket kraftfull förtrollning, smurfar. Enligt mina efterforskningar försvinner inte hans smurfighet förrän vid nästa fullmåne. Det är inte förrän imorgon kväll. Du nej! Med stortrut här kan jag inte koncentrera mig på mina tavlor. Och jag är så nervös att jag kan inte se. Stortrut måste härifrån. Annars förstör han byn. Vi måste få ut honom i byn tills imorgon kväll. Ja, det måste han absolut. Hör ni små smurfar, vi måste hålla huvudet kallt. Stortrut, vad är det du vill nu? Jaha, stortrut sömning. Stortrut smurf vill ha smurfhus och sova i. Du får inte plats i ett smurfhus, du är alldeles för stor. Stortrut vill ha smurfhus. Store smurf. Åh, gammelsmurfen, hur ska vi kunna bygga ett smurfhus stort nog åt stortrut? Alla smurfar måste hjälpa till och jag har en plan. Stortrut krossar smurfarna. Åh, snälla stortrut, smurfa inte ut oss. Vi är bara vidiga små kräk. Vi kan inte hjälpa att vi är så äckliga. Nu då är det frågan om. Sluta med det där oväsendet, din äckliga kräkboll. Azrael. Jag sa åt dig att hålla tyst. Äntligen kanske jag kan få det till sömn. Här är ditt smurfhus, stortrut. Wow, stortrut älskar smurfhus. Här får du en inflyttningsöverraskning. så smurfigt. Ni har alla jobbat hårt med att bygga ett hus åt stortrut små smurfar. Men jag är inte så säker på att alla blir lika nöjda. Stortrut, vad gör du här? Vad gör Gargamel i stortruts säng? Hur sa du? Du begår ett misstag. Det här är min säng och mitt hus. Det här är stortruts smurfhus. Men det har varit i familjens ägo i många år. Det är mitt hem. Du var här! Det är de där vidriga smurfarna som ligger bakom det här, Azrael. Skynda er små smurfar så inte stortrut följer efter oss igen. Roligt, roligt. Stortrut älskar att vara smurf. Livet är smurfigt. Visst, lillsmurfen? Jag hatar sommaren. Låt regndansen börja. Regn kom ner, önskar jag. Kyl oss nu denna varma dag. Regn kom ner, önskar jag. Korsglasögonsmurfen, jag är varmare än någonsin nu. Regn kom ner, önskar jag. Kyl oss nu denna varma dag. Sådär, jag är nästan färdig. Om min nya isluftsmurfare fungerar så kommer vi få det svalt i husen hela sommaren. Kom in.
Hej, fixarsmurfen. Känner du för en smurfbär med gräddepaus? Ah, absolut, glufsmurfen. Så fort jag är klar med min nya... Oh! Förlåt, fixarsmurfen. Ja, det gör inget. Nej, men vad händer med isen? Och vad är det som händer med mina smurfbär i grädde? Det luktar smurfigt. Det smakar smurfigt också. Verkligen. Godare än någonting jag någonsin smurfat för. Vad ska vi kalla det? Vad sägs om smurfbärsgrädde? Nej, det smakar mer som smurfbärsis. Tycker inte du att det smakar mer som gräddis? Gräddis. Vad säger de att kalla det för glass? Nej. Vi kallar det för smurfkräm. Det tycker jag låter smurfigare. Du har rätt. Smurfkräm blir det, kompis. Vissa tycker om värme, men inte jag. Jag tycker om kylan. Inget är som en ishink för att det ska bli kallt i huset. Snön här räcker till massor av smurfkräm, eller hur, kompis? Det räcker åt mig tills imorgon i alla fall, kompis. Det värsta jag vet med sommaren, Azrael, är att de där små äckliga smurfarna springer omkring och har så skojigt i solen. Bara tanken på att de flänger runt i sina söta små badkläder gör så att det kokar i mig. Azrael! Så du gick fot i det där gamla snötrycket, Azrael. Låt mig ta hand om de små blådårarna. Om vi bara klarar oss till andra sidan av... nej! Nu kan vi inte springa längre! Var inte ledsna, mina vänner. Jag har alltid ett varmt litet ställe åt er. I min stuvningsgryta. Kom till Gargamel, era små blåkräkek. Du stora toskatårta! Det är vår gamle vän Snömannen. Och naturligtvis är alla deras vänner mina vänner. Åh, tack för åkturen, Muskelsmurfen. Det var så smurfigt. Det var så lite, smurfan. Gargamel vet hur man tar sig vatten över huvudet. Jaså, ni tycker det var roligt. Men jag önskar att en ännu större snöboll landade rakt på er by. Jag önskar att... Stopp ett tag nu. Den här önskan kan jag få att gå i uppfyllelse. Vi får väl se vem som skrattar sist, mina små badande nymfer. Välkomna till den stora invigningen av Fixar och Glufsmurfens smurfiga kafé! Hurra! Oh, ett sant smurfigt ställe att se och att synas på! Min kompis Fixar och jag kommer att servera den senaste smurfiga smaksensationen! Smurfkräm! Oh! Otroligt! Här, gammelsmurfen, vill du smaka först? Innan jag gör det. Naturligtvis. Vad tycker du, gammelsmurfen? Den är... den är väldigt... Jag kunde inte ha uttryckt det bättre själv, gammelsmurfen. Jag hatar att behöva erkänna det, men den som kom på idén om smurfkräm är nästan lika lysande som jag är. Ja. Förresten, vem var det som kom på idén om smurfkräm? Det var jag! Kom igen nu, kompis. Det var min idé, kommer du väl ihåg? Din maskin råkade bara komma i vägen. Nej, kompis. Din idé bestod bara av smurfbär och grädde, tills jag uppfann smurfkrämmaskinen. Det var ju enkelt. Jag uppfann det hemliga receptet. Det var ju det som var enkelt. Jag tycker allt låter enkelt. Du har inte det här att göra. Jag behöver inte ditt recept för att göra smurfkräm. Jag smurfar mitt eget recept och öppnar mitt eget kafé. Ja, så. Och det gör jag också. Tyvärr, smurfar, men det här smurfkaféet slår härmed igen sin verksamhet för gott. Oh, nej!
Hörru, låt mig hjälpa dig att riva stället. Snälla, jag är bara en oskyldig kafékund. Hur jag än bär mig åt, hamnar jag alltid på huvudet till slut. Snälla små smurfar, jag trodde att ni var vänner. Nog är vi vänner alltid. Bäst att du håller dig så långt bort från mig som möjligt. Du klarar inte en dag utan min maskinglufsmurfen. Jaså du, och du klarar inte en dag utan mitt recept. Jaså du. Just det. Aha. Just det. Jaså. Milda makter. Välkomna, välkomna alla smurfar till Fixar Smurfens smurfiga café och pröva mitt nya och förbättrade hemliga recept. Åh, pröva den omedelbart. Nå, vad tycker ni? Ja, den smakar... smakar... För att vara helt ärlig, smakar den som... sågspån. Kom smurfar, nu prövar vi Glufsmurfens nya café. Ja, kom igen. Vad har Glufsmurfen som inte jag har? 100 olika smaker av smurfkräm! Just det! Jag har allt från smurfbärspangpang till dubbeltrippel chokladrippel. Kosta, den här menyn är helt överväldigande. Jag tar Glufsmurfens gosiga krusbär, tack. Och jag tar en karamelltäckt kaboom. En gosig krusbär är på väg. Det här grejset ser ut som soppa. Du borde kalla det för Glufsmurfens gossiga soppbär. Åh, kära någon, jag tror att Fixar och Glufsmurfen verkligen behöver varann. Snart, Astrael, kommer min jättelika snöboll att ha exakt rätt storlek. Exakt rätt storlek för att krossa smurfarna och deras by till små bitar. Just det. Välkomna, välkomna till Glufsmurfens smurfiga café. Det räckte med en gång, tack så mycket. Kom igen allihopa till Fixar Smurfens fina café. Ledsen Fixar Smurfen, men jag är inte så hungrig. Nej, det där får vem som helst att tappa aptiten. Jag har inte haft en kund på hela eftermiddagen och smurfkrämen smälter. Jag måste smurfa mer is. Och hej Fixar Smurfen. Hejsan Glufsmurfen. Hur går affärerna? Jo då, bara smurfigt. Jag har fått så många kunder att jag inte ens har tid att äta. Säger du det? Ja, jag har fått så många kunder att jag har inte tid att varken äta eller sova. Min smurfkräm går åt som smör både dag och natt. Jaså, verkligen? Vad konstigt. Solen har gått ner mycket tidigare än vanligt idag. Store smurf, en jättelik snöboll skymmer solljuset. Ja, smurfan säger att hon inte kan leva utan min smurfbärspangpang, så... Glufsmurfen, titta! När som helst i Israel kommer min jättesnöboll att pulverisera smurfarna till hundratals små snöflingor. Hjälp! Herr Snöman! Herr Snöman! Vi behöver er! Hjälp! Släpp oss! Släpp oss, din idiot! Släpp! Din håriga idiot! Du har satt igång en lavin! Inte en gång till! Håll i dig, Glufsmurfen! Lugn, Glufsmurfen! Jag gräver ut dig! Har du klarat dig, kompis? Jag tror det. Jag känner mig som en isglass. Tänkte du på det förresten? Du kallar mig för kompis igen. Just det gjorde jag, eller hur? Tack för all din hjälp, herr Snöman. Vi måste smurfa tillbaka till byn nu. Om den finns kvar. Åh, kors, gammal smurfan. Vad ska vi göra med all snön? Vi skulle kunna göra smurfkräm. Min smurfkräm, gammal smurfen? Ja. Min smurfkräm, gammal smurfen? Ja. Jag vet. Vad sägs om våran smurfkräm? Ja, den där som vi uppfann tillsammans. Hurra! En utmärkt idé, Fixar Smurfen. För att säga sanningen har hela min verksamhet gått i stöpet utan dig. Och min smurfbärspangpang har inte varit detsamma utan dig, Fixar Smurfen.
Vad säger du om att börja samarbeta igen, kompis? Låter smurfigt tycker jag, kompis. Hurra! Nu när ni båda samarbetar igen kan ni börja jobba på min beställning. Jag vill ha 3 skedar smurfbärs pang pang och 2 skedar karamelltäckt kaboom med bara en gnutta lager av nötter och bara några små flarn av choklad ovanpå och massor av vispad grädde. Och jag vill ha den nu. Fixar och Glufs smurfkräm är inte bara utsökt god, deras snabba leverans är fullkomligt otrolig. Gastrummet! Väldigt roligt! Väldigt roligt! Hörde du det där? Shh, det är mina släktingar! De får mig en för tidig grav igen! Titta själv får du se! Jag tror inte mina ögon! Tyvärr är det sant, Pellevin. Det där är min kusin Fläskis och min kära faste Genetis. Oj, oj, oj! Här måste vara min nedgånget. Det är alldeles för lite spindelväv. Fiara, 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 fiara. Farbror Dittus sång är förfärlig. Skratta, fiara. Åh nej, nu har jag inte en sportslig chans. Där är min faster Mercy, uppstånden 2 gånger. Var är min gulleplutt Fenwick? Fenwick, var är du? Fiara, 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 fiara. Därför gömmer jag mig, Pellevin. Jag tål inte mina släktingar. Men vad gör de här? De dyker alltid upp utan förvarning. Fläskis vill låna pengar. Gnetis och Mörsi tafsar på mig. Och Ditti, ja, han som kan väcka dem döda. Men Selvin och Taloa kommer tillbaka. Blir de arga på mig? Vi måste bli av med dem. Så ska det låta. Hör på, kära vet smurfar, för jag, glasögonsmurfen, har startat ett problemlösarcenter. Vad löser du för sorts problem, glasögonsmurfen? Vilka som helst, muskelsmurfen. Inga problem är för stora eller för små. Jag har ett problem, glasögonsmurfen. Jag får inte någon att öppna min överraskning. Inget problem, sprattsmurfen. Du är ett geni, glasögonsmurfen. Väldigt roligt, sprattsmurfen. Är det någon smurf som har ett riktigt problem? Ja, vi har alla ett riktigt problem. Du! Du uppskattar tydligen inte min unika förmåga att lösa problem med muskelsmurfen. Jesus, jag kan ge er ett problem. Utmärkt, glasögonsmurfen. Vad är det? Korska, jag tror mitt problem är att jag inte kommer på något. ni ska nog få se. Det är Pellevin! Och det är gammelsmurfen! Jag har ett problem som bara han kan lösa! Hörru, gammelsmurfen är på trollkarlseminariet! Åh nej! Men jag, glasögonsmurfen, kan lösa alla problem! Då så! Det är en spökfamilj som håller på att förstöra slottet! Spöken! Kors då! Oroa dig inte, Pellevin, min vän. Jag, glasögonsmurfen, kommer att lösa ditt spöklika problem. Här är den, glasögonsmurfens automatiska smurfare. Jesus, vad är den här grejen till för? Klundsmurfen! Stäng av den! Stäng av den! Hoppsan! Förlåt, glasögonsmurfen. Klundsmurfen, släpp ut mig härifrån omedelbart! Olyckligtvis kommer spökena bara fram på natten.
Vad ska vi göra mer om när vi har fångat dem? Lugn i stormen, den dagen, den sorgen. Senast jag såg dem var de i rummet i slutet av korridoren. Jösses, det här är ju urläskigt. Vad är det som låter? Förlåt mig, smurfar. Det är min mage. Jag måste få något att äta. Jag är strax tillbaka. Korsglasögon, smurfen. Det börjar bli kallt här inne. Bra. Enligt mina efterforskningar ska det plötsligt bli kallt så fort ett spöke är i närheten. Det måste vara ett spöke i den där. För 17, är du säker på att du inte vill leta någon annanstans? Hjälp! Ett spöke! Ett spöke! Stopp ett tag! Stopp ett tag! Vad hade vi väntat oss? Vi smurfar honom! Stopp nu, stopp! Ni jagar fel spöke! Försök inte bluffa! Klunsmurfen och jag började inte det här jobbet igår, förstår du? För attan, glasögonsmurfen, du har rätt! Vi börjar jobbet idag! Ni begår ett gravt misstag! Kars, han gick rakt genom väggen! Vi måste dela på oss och omringa honom. Jag går häråt och du går däråt. Okej, glasögonsmurfen. Jag undrar om det finns någon mat här. Spöke, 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 hjälp! Hoppas de små blåingarna inte fångar mig. Ja, också. Hjälp! Nej! Jesus, jag klarat. Jag fångat ett riktigt spöke. Glasögonsmurfen, jag har ett! Han är i skåpet, glasögonsmurfen, hör du? Ja, du öppnar luckan så smurfar jag honom. Nu! Kom igen, spöke! Smurfa min dag! Jag skulle kunna ha användning för en sån maskin. Jag är nästan på gå åt, men nu är jag bli hungrig så jag tror jag sticker och käkar. Kära någon, jag hoppas inget har hänt min kära söta Fenwick. Vadå, han är ju redan ett spöke. Fast han tänker sig inte för så noga. Håll på allihopa, det är en massa konstiga varelser i slott och allt. Jaså, de måste ha hoppat på Fenwick. Vi måste hitta de där båda varelserna och skrämma ut dem ur slottet. Efter att vi befriat Fenwick förstås. Men förstår du inte? Jag är vän till Pellevin. Försök inte lura mig här, spöke, för jag genomskådar er. Vem kan inte det? Vad tusan skrattar jag åt? Varför skulle klunsmurfen gå ända hit ner? Pellevin, Pellevin, Pellevin. Klunsmurfen snubblar och ramlar ofta och det enda hållet att falla är neråt. Det där hjälpte dem på traven. Låt oss nu få stopp på dem. Oj då, se där. Som gammelsmurfen skulle ha sagt, store smurf. Jag kommer att fånga er båda. Var inte rädd, Pellevin, min vän. Jag ska smurfa den där gubben med min otroliga autosmurfare. Åh nej, kolla bakom och se om något lossnat. Jag tycker det ser ut som ett nytt spöke. Hjälp! Hallå? Hon kommer att fånga oss! Spring! Kors, vad är det frågan om? Klunsmurfen, använd autosmurfaren! Får jag ge dig en stor kram? Skratta, pajazzo! Skynda dig, klunsmurfen! Okej, Pellevin, då kör vi! Dans knöjdes! Jag hittar farmor Fenwick! Och då beslöt vi att det enda vi kunde göra var att få ut er ur slottet. Hur kunde du gå med på en sån plan, Fenwick? Du drev mig till det, Tanknetis. Du har gnetat på mig 200 år. Och jag vet att du kommer att bylsa på mig ylltröjor, Tant Mercy. Och du kommer att försöka låna pengar, kusin Blobby. Ja, nu när du nämner så. Och du kommer att tvinga mig att lyssna på din sång. Du lever bara en gång. Ni har bara kommit hit för att hemsöka mig.
Det är inte alls därför vi är här, gullepluten. Följ oss, småttingar. Vi har något att visa er allihopa. Har du näran på spökdagen? Åh, naturligtvis! Det är min spökdag! Och vi önskar dig många fler spöklika år, kära söta Fanny. Låt oss äta, dricka och lyssna på min sång. Två torrbottnar vårt kalas. Det håller jag med om, Blobby. Åh, du är verkligen lätt på foten, Fenwick. Åh, tack så mycket, Tant Mercy. Och tack för den bästa spökdag jag någonsin haft. Vakna, Blobbert. Det är dags att gå. En sista sångvers. Grattis på dig från oss. Åh, är han inte urgullig? Grattis på dig från oss. Grattis på dig, vår Fenwick. Har du någonsin hört en sån underbar röst förut? Låt oss sjunga för dig. Släktingar, behöver man dem? Jag förmodar att jag gör det. Farväl, Fenwick. Jag stickar strumpor åt dig, julklapp. Kom och besök oss någon gång. Grattis på spökdag, Fenwick, och tack för lånet. Hej då allihopa och tack för partiet, för det var verkligen upplyftande. Farväl, smurfar. Hej då, farbror Fenwick. Grattis på spökdagen. Tack för att ni hjälpte mig, smurfar. Morsning. Hej då, Pellevin. I framtiden, Pellevin, om det dyker upp ett problem som du inte kan lösa, vem kommer du smurfa då? Autosmurfan. Ja, nu måste jag gå och lägga mig med min favoritbok, Segelsmurfens vilda äventyr. Oj! Vad hände, gammelsmurfen? Efter 450 år verkar det faktiskt som att min stackars säng har sagt godnatt. Är du på humör för ett party, Aswell? Mamma? Min nya partydags smurfnappare är precis vad jag behöver för att snappa upp några blå partygäster. Tillåt mig att demonstrera. Och när jag har samlat ihop smurfarna gör jag dem till partys förfriskningar. Den här nya sängen har gammelsmurfen för alltid. Inget är bra nog åt gammelsmurfen. Ingen säng är fullständig utan personliga örngott, broderade med berömda citat av glasögonsmurfen. Och här är ett smurfigt nytt överkast. Den madrassen var väldigt knölig. Nåja, nu vet vi i alla fall att gammelsmurfens nya säng är bekväm. Välkomna, partyröjare! Gården! Kanske gammelsmurfens nya säng är verkligen skakig. Aj, vad var det som träffade mig? Var det den här löjliga lilla sängen? En säng åt gammelsmurfen alltså. Tja, det måste ju finnas något otroligt elakt som jag kan göra med sängen. Låt se om min bok med förtrollningar inte gröna. Kanske innehåller någonting elakt som passar. Jag får se en solsäck. Här står det. Sängar. En förtrollning för att bli av med ovälkomna gäster. Förtrolla sängen som tillhör er ovälkomna gäst. Om han drömmer om drakar, då till drakars land han flyr. För han drömmer att han flyger och din gäst bort kosan styr. Då så, gammelsmurfen, du kanske drömmer om mig. Godnatt, sov gott, var beredd att flyga mot månskens sky. För sov en dräng i denna säng, han till sina drömmar fly. Åh,
Där är gammelsmurfens säng. Den ser ut som ny. Vi tar den till byn så fort vi bara kan. Överraskad! Nej, men små smurfar, jag är... Mållös, gammelsmurfen. Ja. Då håller jag gärna ett tal å dina vägnar. Att sova. Och kanske också att drömma. Tack så mycket, glasögonsmurfen. Men jag känner att jag bara måste få pröva min nya säng. Hej då, gammelsmurfen. Sov så gott. Dröm vackert. Och jag önskar detsamma allihop. Tack, små smurfar. Tack så mycket. Och där stod seglasmurfen på däck och begrundade den vilda stormen. Seglasmurfens äventyr är verkligen mycket realistiska. Gammelsmurfen, lillsmurfen är rädd för stormen. Just det. Någonting måste göras så att lillsmurfen inte går och blir en fegis. Var inte rädda, små smurfar. För se nu, har ni hört om den gången som seglasmurfen ensam stod öga mot öga med ett gäng pirater? Så här gick det till. Seglasmurfen drev runt i en liten båt på det öppna havet. Plötsligt dök ett piratskepp upp i horisonten. Och innan han visste ordet av var seglasmurfen infångad av piraterna. Kors då? Vad hände sen, gammelsmurfen? Gammelsmurfen? Gammelsmurfen, vakna, gammelsmurfen! Vad i hela fridens namn? Det här är mycket ovanligt. Det finns säkert en logisk förklaring till det här. Kors, vi är på väg mot det där piratskeppet. Jag tror faktiskt att du har rätt. Håll i er nu. Vilken landning. Ta med dem till Captain Cookie. Hör på, ni landkrabbor, har begått det värsta brottet på de sju haven. Har vi? Ja, ni har stört mig mitt i middagen. Jag försäkrar min god kapten att det inte var vår avsikt att störa er måltid. Det var en ren olyckshändelse. Hör upp, landkrabbor. Det kommer inte att bli någon olyckshändelse när vi kokar er i olja. Vad ska vi göra, gammelsmurfen? Jag har en idé. Gör bara som jag. Jo, den där middagen ser ju ovanligt god ut, kapten Cookie. Ja, det ser verkligen god ut. Ja, just det. Inget är för gott för kapten Cookie. Jag visste inte att pirater åt så gott. Så goda kakorna ser ut. Och frukten och grönsakerna är de saftigaste jag någonsin har sett. Goda, så goda. Fina äpplen och päron och smurfy squash och meloner. Smurfiga. Jag tror nog det räcker åt allihop. Det räcker åt alla. Nu äter vi av hjärtans lust. Lysande, gammelsmurfen. Och vad gör vi nu? Nu smyger vi ut härifrån. Jaså, ni gör kapten Cookie till ett adlöje. Försvara er själva. Prusar, jag hoppas jag inte åt upp mitt svärd. En garde. Gammelsmurfen, lillsmurfen lyfter utan oss. Och du stora. Där kommer smurfar. På återseende, kapten Cookie. Hallå, kom tillbaka med min zucchini. Gammelsmurfen, vad är vi på väg nu? Ja, glasögonsmurfen, första gången sängen började flyga drömde jag om pirater. Så sängen tog oss till närmsta piratskepp. Den här gången är det lillsmurfen som drömmer så... Lillsmurfen måste ha drömt om leksaker. Ja, det verkar så. Jaha, ja. Jag undrar om vi kan åka med den. Åh, jisses, gammelsmurfen, tror att vi kan det? Den här spaken. Otroligt! Snälla gammelsmurfen, hur kan du åka i den där dumma grejen när vi har så stora problem? Man måste ha roligt så länge det varar.
Kom igen, gossen och smurfen. Det är kul, ha? Jag kan inte ha kul. Vi vet inte vad vi är. Vi vet inte hur vi kommer hit. Och värst av allt, vi vet inte vart vi är på väg. Du store glasögonsmurfen. Sätta dockan. Ta av den där löjliga mössan jag har på huvudet omedelbart. Vi måste få lillsmurfen att drömma om något annat ställe. Gulliga lillsmurf, dröm en söt dröm. Dröm om vår smurfby, om floden så ström. Dröm nu om bergen som ligger där. För vad du än drömmer, dröm ej om det här. Det kommer inte att fungera. Någon kommer hit och hittar oss. Lugn bara. Vi jagas åtminstone. Inte av Gargamel. Astrael, jag har inte varit så här lycklig sedan innan jag mötte smurfarna. Jag hoppas att gammelsmurfens flygande säng förde honom långt bort i går kväll. Tänk dig bara, Astrael, smurfarna utan deras ledare, det är som ett skepp utan segel. Som en armé utan general. Som en katt utan några klor. Fina klundsmurfen. Jag visste att vi kunde lita på dig. Jag undrar vad han drömmer om, gammelsmurfen. Ja, att döma av vår flygväg så tror jag att han drömmer om Gargamel. Gargamel! Vakna, din idiot! Vakna! Nej, väck honom inte, glasögonsmurfen. Vi måste få honom att drömma om något annat. Fånga dem, Asrael! Fånga dem! Dröm om vårt hem, klönsmurfen. Det fungerar inte, gammelsmurfen! Vi äter dem till frukost, Asrael. På en bädd av sallad. Dröm om gluffsmurfens mat. Dröm om smurfan. De kommer närmare. Jag har det, klundsmurfens stensamling. Klundsmurfen, dröm om din stensamling. Din underbara smurfiga stensamling. Jag har er nu. Jesus, jag drömde just om min stensamling. Ja, jag vet nog att du har fått den på hjärnan. Ja. Jag trodde aldrig jag skulle vara tacksam över att klundsmurfen har grus i huvudet.